Passningen är bra för Rudtveter och det är mål! Rudtveter firar nationaldag en dag för tidigt i minut 87. Halmstad är på väg mot en ny seger. Och på nytt så ser det ut som att man ska ta en trepoängare trots att man har så svårt att skapa målchanser. Rudtveter gör sitt fjärde mål och är därmed bästa målskytt i Halmstad bollklubb. Och jag undrar om inte den här ändrar lite riktning. Jo, den gör det. Den gör det snöpligt för Ljungskile, för den touchar via...